Ja, på grund av de oväntade händelser som utspelades nyss i den ramelska handelsboden så blir det tyvärr ett längre uppehåll innan de resterande 17 programmen kommer att visas och vi får se Paul Ramel igen. Så därför ägnar vi oss åt detta nästa fredag i TV2. To go. Vill du inte ha mina kyssar? Får du inte mina pengar? Annanda jul i TV2. En hel timmes musikshow med Björn Skifs och hans gäster. Bette Midler. Om en timme tar hon oss med storm. Se henne i toppform i TV2. Milda makter Midler klockan 22:20. Men före ska vi ilande snabbt bege oss till oljemiljonärernas Dallas för att få ännu en dos affärs- och kärleksintriger.